Varmt välkomna till Täby. I Täby gillar vi företag och företagare. Det finns mer än 10 000 aktiva företag i kommunen. Att bo och arbeta i kommunen är en livsglädje. Täby är en väldigt trygg kommun. Vi har en god välfärd från förskolan till vård och omsorg av våra äldre. De stora stadsutvecklingsprojekt som Täby kommun har känns väldigt genomtänkt och långsiktigt planerade. Så där har vi velat vara med länge och det känns väldigt kul att vi har kunnat göra förvärvet i år. Jag tycker man får bra support av kommunen. Jag tycker att man investerar väldigt mycket i Täby. Man bygger ut kommunikationen, man bygger mer bostäder. En kommun man både kan bo och arbeta i, men där man också är närhet in till Stockholm om man skulle välja att arbeta där. Täby har personal från olika de kategorierna som vi behöver. Det känns som att vi har fått ett väldigt varmt och professionellt mottagande sedan vi kom in i kommunen då. Så det känns hittills jättepositivt. Varmt välkomna till Täby kommun.